21.29 eller Matte 2 ser 21.31. Ska vi titta? Med konjugatsregelns hjälp kan vissa multiplikationer utföras snabbt. Till exempel 42 gånger 38 är samma sak som 40 plus 2 och 40 minus 2. Och då tar man bara kvadraten till 40 minus kvadraten till 2. Så får man svaret direkt. Jag hoppas att vi klarar att bestämma denna metod med huvudräkning. Det betyder att vi får inte använda miniräknare. Vi får se. Först. Jag vet inte hur börjar vi. Så 33 kan jag tänka på 33. Kan vi titta. 30 plus. Aj, det funkar inte. Tekniken är bra när de funkar. Men just nu, ibland funkar de inte. Så 30 plus 2, plus 3 sa jag. Ja, plus 3. Plus 3. Vad händer? Okej. Och sen 30 minus 3 ska det vara. Så har vi 30 upphöjt till 2 är 900. Och sen det ska vara 900. Och sen negativ 3 gånger 3 är negativ 29 minus 9. Så får vi. Vad får vi då? 891. 891. Hoppas jag att det är rätt. Nu har vi B. Vi tar B. 51 och 49 kanske det är lite lättare. Så har vi 50 plus 1. Och har vi 50 minus 1. Det blir 49. Så har vi 25.00. Alltså 5 gånger 5 är 25. Och så har vi 00. Och sen minus 1. Det måste vara 2499. Och sen C. Har vi 18 och 22 så har vi 2. 20 minus 2, det är 18. Och den andra måste vara 20 plus 2. Det blir 22. Så har vi 004. 400 minus 4, så har vi, vad blir det? 396. Och sen tar jag hand om det senare. Nu tar vi det. Tar en annan penna. Det. Okej, 100 kanske plus 1, det är 101. Och sen 100 minus 1. Så har vi 1. 0, 0. Det är 10 000 minus 1. Så har vi, vad blir det? 9 999. Hoppas jag att det är det. Ja, det blir det.